Ja, President Trump har hamnat i nytt blåsväder efter att några av hans närmaste medarbetare har hamnat i legala trubbel. så vi säger God morgon, till Marcus Ja Nu är det väldigt allvarligt för Donald Trump. Det är närmast krigsrubriker i amerikansk media just nu. och Det handlar om två personer som har ställt till det. Minst sagt. Det är hans advokat, här Michael Cohen, mm. som bekräftar att en viss federal kandidat, Donald Trump, har beordrat honom att betala ut stora summor till den här porrfilmsstjärnan med syfte att påverka presidentvalet. Och Det här är ju olagligt. naturligtvis. Och dessutom, alltså Han skulle riskera upp till 65 års fängelse, men har gjort en uppgörelse. Mm. Varför gör man men, den uppgörelsen? Nu? Ja, det är för att han ska få mildare straff. Mm. Nu handlar det om att han kan få upp till fem års fängelse, istället då för att skaka gallen resten av livet. Så Det tjänar han mycket på. Dessutom, bara timmar ifrån detta så går också den här mannen ut, Paul Manafort ut och blir då dömd på åtta punkter. Det är en lång rad olika. Det är 18 punkter han åtalas för. Åtta blir han dömd för. Det är skattefusk, det är fusk mot banklagar och så vidare. Tio av de här 18 punkterna dömdes han inte för, men då ska rättegången tas om i den delen. Och Trump själv har sagt att ja, men jag har inte någonting med den här personen att göra. Nej, men han var bara din kampanjchef mm. Så att det är väldigt nära kopplat där. Michael Cohen dessutom har ju haft med Trump att göra i många, många år som advokat. Men han har ju varit, Trump är ju en president Allting verkar ju rinna av honom om han avfärdar det här också. Tror du att det här... Något sätt kommer påverka någon plötsligt. Ja, det kommer påverka. Det här kommer splittra Republikanska partiet dessutom. Och Trump ville inte kommentera den här händelsen. Och när Trump inte vill kommentera alls. Det är väldigt ovanligt. Han brukar ju alltid kunna uttala sig på något sätt. Men nu börjar det brännas. Och i amerikansk amerikanska media så får man gå tillbaka, tillbaka till Watergate-skandalen och Nixon för att hitta något liknande. En del menar till och med på att det här skulle vara värre för att Nixon blev aldrig utpekar någon annan som att det är han som är brottslingen. Men det är ju det beskedet som har kommit här. Så det här är väldigt allvarligt för Donald Trump. Men, men om man tar de här två händelserna, de här två personerna, Manafort och Cohen, vilken händelse är värst för Trump? Eller är båda lika jobbiga för honom. Jag skulle säga att Michael Cohen är värre. Mm. Eftersom där pekar han direkt ut Donald Trump som den person som har instruerat honom att bryta honom. Han nämner honom inte med namn, i men man kan läsa mellan raderna till honom. Ja, I alla amerikanska medier är det uppenbart att ja. det är en federal kandidat. Mm. Det kan inte vara Hillary Clinton, det Nej. vore väldigt märkligt. Och här handlar det om att. Det, det, det mest olämpliga är att han har då brutit mot kampanjbidragslagen. I USA är det ju väldigt noga med att presidentkandidaterna får ju massor med pengar och det måste hanteras på ett väldigt korrekt sätt. Och du kan inte använda pengarna hur som helst. Du kan inte använda pengarna till att muta någon. Du kan inte heller använda pengar till att påverka valet genom muta. Så alltså det, på flera sätt är det här olagligt. Sen att det råkar vara de paul det gör ju bara att det blir ännu mer saftigt så att säga i media. Mm. Det här har ju egentligen ingenting med Rysslands affären att göra alls. Men Trumps försvar var ju nu att säga att det här har ingenting med Ryssland att göra. Ja. Det är en märklig argumentation. Ja, Det beror på att Paul Manafort här, mm. som var hans kampanjchef, mm. han är ju också anklagad för samröre med den pro-ryska regimen i Ukraina. Alltså det finns väldigt många trådar och mm. ingen av dem är positiv för Donald Trump. Till och med Rudy Giuliani, som är en av Trumps närmaste i Vita huset, gick ut och sa att det. det positiva här är att ingen direkt... Anklagelse mot Donald Trump, men det är det ju nu också. Men den här rysslandsutredningen fortsätter ju. Det ja, kommer nya saker. Det kommer nya saker. Och nu börjar det bli kämpigt för Donald Trump för det här gör att det lamslår ju Vita huset. De måste lägga alla resurser på att försvara Trump i den här härvan och nu börjar uppenbarligen folk att röra åt sig och är rädda för att ge för mycket försvar tvätt tvärtom blir ju själva dömda. Mm.